Hej! I denna videon så tänkte jag gå igenom det här fönstret som ni ser framför er, eller det här programmet som kallas för IntelliJ, och alla de olika delarna som ingår i det. När man är nybörjare och man öppnar det här för första gången så kan man bli lite överväldigad. Det är väldigt mycket knappar och saker som händer och jag tänkte gå igenom dem nu. Det viktigaste fönstret i IntelliJ, det är det här mittenfönstret som är kodvyn. Och det är här man skriver den koden som man sen kommer att köra i sitt program. Så detta är egentligen bara en avancerad texteditor där man kan skriva text. Men det är egentligen det som är hjärtat i alla IDE:er. Yes. Till vänster här så har vi våran projektvy. Och jag brukar jämföra den här projektvyn med utforskaren. Där vi kan se alla filer som ingår i vårt projekt eller i vårt program som vi håller på att skriva. Om man högerklickar på projektvyn och går ner på det som heter Open In så kan man faktiskt öppna detta i utforskaren. Och det är väldigt viktigt som programmerare eller egentligen som datoranvändare att ha koll på var ens filer ligger på hårddisken. Och i det här fallet så kan vi se att de ligger på skrivbordet i en mapp som heter Programmering 1. Och om jag dubbelklickar på den här mappen Projekt 1 så kommer jag få samma mappar som ni ser här i projektvyn i IntelliJ. Så jag öppnar Projekt 1-mappen och då kan jag se att här finns det en mapp som heter IDE och en mapp som heter SRC. Och också en fil som heter Projekt 1.iml. Om jag öppnar SRC här så bör det finnas min kod i den filen som heter main.java. Och om jag öppnar då den mappen i utforskaren så borde jag se samma fil. Och det gör jag. Så main.java är textfilen som innehåller min Java-kod. Jag kan öppna den här koden med en annan texteditor som till exempel WordPad. Och då kommer jag få den texten. För en Java-fil är bara text. Men vi kan se vissa skillnader med hur den här texten visas i WordPad eller då i IntelliJ. I IntelliJ får vi en del färger och sånt som hjälper ögat att läsa koden. Det får vi inte i WordPad. Och IntelliJ hjälper till på en massa andra sätt när vi skriver kod i Java. Och det som inte WordPad kan göra. Så de här två fönstren är viktiga att känna till. Kodvyn och projektvyn. När ni börjar bli mer bekväma med programmeringsspråket Java. Då kan ni faktiskt gömma projektvyn genom att klicka på den här. Och så kan ni koncentrera er bara på koden. När man vill köra sitt Java-program eller kompilera som det också kallas för. Kompilera är när koden här eller texten här översätts till maskinkod. Ettor och nollor. Men ettor och nollor är väldigt svårt att programmera i. Därför skriver vi människokod som vi kan läsa lite lättare. Men den här koden kan inte datorn läsa utan datorn måste omvandla denna koden till ettor och nollor. Och det gör den via en process som kallas för kompilering. Och kompileringen utförs när man trycker på det som heter run här uppe på den gröna pilen. Vi ska testa att köra detta programmet här nu utan att gå igenom vad koden gör. Det kommer vi göra senare. Så trycker vi på run main java här. Och det som hände här nu. Det var att det dök upp ett nytt fönster här nere. Och detta är konsolen eller konsolfönstret. Och det är här vi kommer att spendera vår första tid i IntelliJ eller Java. Vi kommer skriva ut text för att se hur programmering fungerar och hur Java arbetar. Men om vi tittar här i detta run-fönstret som vi har här nere. Så ser vi att texten Hello World skrevs ut här. Och detta hände när vi tryckte på run. Och detta fönstret, här får vi våran output, alltså det vi kan se när programmet körs.
Så detta är också ett väldigt viktigt fönster som kallas för run-fönstret. Sen finns det en hel del andra bitar i Java, men de viktigaste och de tre som jag vill gå igenom nu, det är code-fönstret, projektfönstret och då konsolen eller run-fönstret. Tack så mycket. Hej!